Dr. Pamela Popper, ordförande för Wellness Forum Health, säger till NTD att covid-19-restriktioner kan vara på väg tillbaka nu när vintern närmar sig igen. There are a few counties that are masking and some schools that have already said that they're going to mask children. And the colleges and universities generally are requiring vaccines for admittance. So this is far from over. Dr. Popper säger att regeringen och folket inte bör överreagera på viruset och att sjuka människor bara ska stanna hemma på samma sätt som de flesta gör när de drabbas av influensa. Think back to 2019. If a 19-year-old person had said to me or to you or anybody, "Oh my gosh, it's going to be cold soon. I could get the flu. What do you think I should do? I mean, should I take something? Should I stay home? Should I wear a mask? Do I get a vaccine?" We would have said, "Come over here and sit down. Let's just settle down for a minute." Data indikerar att nedstängningar inte stoppar spridningen av viruset. Australien hade en av de strängaste nedstängningarna i världen, som du kan se på den här grafen. Enligt Johns Hopkins är antalet fall per 100 000 invånare i Australien högre än i USA och högre än i Sverige, som nästan inte hade några restriktioner. I ett arkiverat WHO-dokument från 2019 talas det om att använda nedstängningar för att begränsa virus. Hemkarantän för exponerade personer för att minska överföringen rekommenderades inte eftersom det inte finns någon uppenbar motivering för denna åtgärd. Vissa läkare säger dock att de tror att nedstängningarna har räddat åtminstone några liv, och en del amerikaner anser att varje räddat liv försvarar en nedstängning.